Det är väldigt kul att se alla här. Jag skulle egentligen ha sjungit någonting, som vanligt. Antagligen så hade jag sjungit en gammal trött vallåt. Eller så hade jag slaktat någon av Mikael Wiehes heliga klassiker. Fått skit för det efteråt. Men tyvärr blev det så att min musikkollega Thomas fick förhinder ganska sent. Och Louise Eriksson som höll i programmet, jag sa till henne att det blir ingen, jag kan inte sjunga, det blir ingen sån punkt. Du får stryka den punkten. Det går inte. Nej. Vad tänker du då? Nej, det står redan att du ska underhålla så att det får bli så. Okej. Vad hade du tänkt då då? Nej, men du kan väl säga något kul. Okej. Hur menar du med kul? Ja, men du är rolig. Alla skrattar ju alltid åt dig. Ja, åt mig, ja. Precis. Men det är jättekul att vara här. Det är kul att få vara här, att ni är här och att jag är här. Och det är kul att, framförallt så är det kul att vi är här. Det här vi tycker jag är väldigt viktigt. Det är inte så ofta man får möjlighet att träffa så här många människor och prata inför så här många människor som dessutom är från hela landet. Det tycker jag är fantastiskt med vårt land, att det är såna, att det finns såna, ja, med vårt parti framförallt, att det finns sån bredd. Precis. Alla nyanser samlade i ett enda rum. Så jag tänkte prata om det här lite med, kolla lite vad vi har för representation här. Och jag tänkte faktiskt börja med, innan jag kom på att det var jävligt korkat, så tänkte jag börja fråga om det fanns några skåningar här. Så här, finns det några skåningar här? Alltså det var ju som sagt jävligt dumt av mig. I det här partiet så går det ungefär 20 skåningar per dussin. Och de är överallt helt enkelt. Överallt. Jag brukar säga att de är lite som flugor. Fast flugor, där har man ju spröjor och kanske några flugpapper. Eller man kan vädra ut och sådär. Så men skåningar, då blir man inte av med. Nej, men seriöst. Vi vill inte bli av med skåningarna heller, ska jag vara helt ärlig och säga. Värmlänningar, har vi några värmlänningar här förresten? Har vi några värmlänningar här? En? Någon? Nej, någon? Ja, ni kan komma fram sen efteråt om det är någonting som vi behöver förklara. Värmland är ju lite Sveriges Norge, så att säga. Har vi några norrlänningar här? Västernorrland. Ja, har vi några norrlänningar här? Skål. Ja, smålänningar. Finns det några smålänningar? Ja, ganska få. Jag tror att de flesta är borta, tar det sista i buffén och sparar lite kanske till sen. Mm. Ja, det är kul det där med stereotyper, att man kan skoja lite om. Jag tänkte, vi har ju världens folkligaste riksdagsledamot. Eller världens folkligaste riksdagsledamot, Josef Fransson. Han kommer från Skaraborg. Ja, applådera ni. Jag tänkte jag skulle skoja lite om så här Skaraborg-stereotypen baserat på Josef och lite andra. Sådär. Sen kom jag på att det blir liksom för lågt, det blir för nära, det blir inte schysst. Så att jag avstår helt enkelt från just Skaraborg. Men jag tänkte också fråga, eller slutgiltigt i den här frågan, finns ni göteborgare här? Klart att det finns göteborgare, detta unikum av folk. Det är fantastiskt folk. Och jag tycker att från mig och sannolikt väldigt många andra så vill jag rikta ett tack för att vi har fått komma hit till Sveriges västkust. Så tack från mig till alla göteborgare för den saken. Men det är en fin stad, Göteborg. Alltså, själva staden är väldigt fin, tycker jag. Sen så går de omkring en massa goa gubbar och luktar blåmussla och heter Glenn. Det är väl så där det hade kunnat förbättras lite grann, faktiskt. Men det här med Glenn är ganska kul. I Stockholm så bor det ungefär dubbelt så många invånare som i Göteborg.
Det är ganska exakt faktiskt. Men det är bara om man räknar alla människor. Om man istället räknar enligt det så kallade Glenn-index, då bor det dubbelt så många Glenn i Göteborg än det bor i Stockholm. Det är ganska intressant. Så att enligt Glenn-index så är Göteborg huvudstad. Men det kan man alltid trösta sig med. Jag vet inte vad det där beror på att folk heter Glenn i sån hög utsträckning så att säga. För man kan heta Glenn överallt, men i Göteborg verkar det vara särskilt. Det kan vara räkorna, det kan vara regnet som alltid kommer från sidan istället för rakt uppifrån som i resten av Sverige. Innan vi lämnar ämnet Göteborg, så en sak som fascinerar mig när jag kommer till Göteborg. Jag har varit väldigt mycket i Göteborg i mitt tidigare yrkesliv. Och då, alltid när man kommer in i ett kök så blir man lika förvånad varje gång. För att det är alltid tre kranar. I resten av Sverige då är det två kranar. Men i Göteborg då är det tre. Och så står det varmvatten, kallvatten och så räkor. Det är helt sjukt faktiskt. Men för att avsluta Göteborg så tänkte jag fråga om det är någon som vet hur många tyskar som det bor i Göteborg. Jag fick veta det här om någon nämligen. Görmänni. Precis. Det är humor. Jag tänkte på här frågan, vad jobbar du med? Det är väldigt viktigt i vår kultur. Vad jobbar du med? Vi frågar det hela tiden i alla sammanhang. Och det är sannolikt därför att vi har en syn på arbete som vi lägger stor tyngd vid flit och att göra rätt för sig. Så det är kanske ingenting konstigt. Det var inte så länge sedan man kallade varandra vid sitt yrke så att säga. Ledamot Karlsson och magister Jomshoff till exempel. Men det där kan ju ställa till problem ibland. Kanske framför allt för människor som jobbar för partiet Sverigedemokraterna. Vi kan väl säga så här att det är inte den arbetsgivare som är bäst ansedd hos folk i gemen så att säga. Det finns en del fördomar och det där kan ställa till problem. Jag var på frisören häromdagen för att klippa mig inför de här landsdagarna. Nej, det blev inte jättebra, men det funkar. Och när jag kom in på frisören så fick jag sätta mig i en stol. Och så tog den här frisören av mina glasögon. Så att jag såg inte så bra. Och det är ju lite jobbigt. Sen satte han på mig en sån här cap, du vet, runt halsen. Så att jag så satt alldeles inspärrad så. Kände att jag var alldeles utlämnad. Och den här frisören, han var 2 meter lång och såg ut som en blandning mellan Idi Amin och Gaddafi, ungefär. Och han står bakom stolen och så frågar han så här, vad du jobbar du med? vad heter det? Och till saken hör att den här mannen då, Idi Gaddafi, har en väldigt lång, blank sax som han håller väldigt nära min halspulsåder vid det här tillfället. Men jag kände liksom att här kan man inte banga heller. Så att jag sa så här att jag jobbar som presssekreterare åt Jimmie Åkesson. Så tog det några sekunder och så sa han så här. Åh, Jimmie Åkesson! Världens bästa politiker! Jag röstar honom, han är jättebra! Finns en annan aspekt på det här med vad jobbar du med grejen. Den är inte riktigt lika allmän för alla som jobbar för Sverigedemokraterna. Den är mer specifik. Den gäller mig och kanske någon till. Men jag är ju som sagt Jimmie Åkessons presssekreterare. Och jag, kortfattat kan man säga att jag jobbar med att hantera journalister. Med hantera menar jag då prata med, mejla, prata öga mot öga, knuffa ibland. Hantera journalister hela dagarna och ibland också på nätterna. Oftast inte knuffandes, men ändå. Hur som helst så kan det här ställa till problem. Alltså, i vår kultur så ingår ju också det här, en del av det här, vad jobbar du med tänket, utmynnar i att man knyter någon typ av band där man kan ha gemensamma likheter och diskutera någonting kring när man inte känner varandra så bra. Det kan handla om väntrummet på tandläkaren eller på ett föräldramöte eller vad det nu vill. Det är ju så att
normalt så har man ju lite så här kontaktytor mellan olika arbetsgrupper. Man kan ha en som jobbar på förskola och en annan som jobbar som sjuksköterska. Och där kanske det finns någon typ av beröringsgrund, så att säga. Men i Sverige jobbar ju, det finns ju väldigt många olika yrken. Man jobbar som busschaufför, man jobbar som spärrvakt, man jobbar som förskollärare, man jobbar som sjuksköterska och så vidare och så vidare. Väldigt, väldigt få av de här har någonting gemensamt med att hantera journalister. Väldigt få. Och då blir den här ytan att mötas på ganska liten. Det är väldigt sällan man träffar någon som har så mycket gemensamt med. Men det där förbyttes en dag i glädje för mig. Jag hade varit på ett föräldramöte i skolan där två av mina barn går. Och efter det här mötet så skulle man sitta och liksom småsnacka lite. Det var ju trevligt så. Jag hamnade bredvid en tjej som heter Lena som var mamma till en annat barn i den klassen då, som min andra dotter går i. Och vi hamnade bredvid varandra och det var väl så där, ja, ganska kallt ska jag säga i början. Det var, ja, vädret är ju bra och så. Men tills vi började prata jobb, hon berättade vad hon jobbar med, jag berättade vad jag jobbar med. Pang! Direkt kontakt. Och vi hade så mycket gemensamt och vi kände verkligen att det här var någonting skönt och lättande. Lena, hon arbetar på Skansen-akvariet med de här lemurerna, ni vet de här halvaporna med lång randig svans. De hanterar hon. Ja. Och då är det så här, jag förstår ju att det finns människor som filmar här eller kanske någon som spelar in och sådär. Det är risk att det här hamnar i orätta händer. Och det är ju inte så bra för mig i mitt yrke kanske. Eller det är inte så bra. Ja. Jag vill bara dementera om det finns de som tror att jag på något sätt jämställer halvapor med randig svans och journalister. Eller om det var tvärtom i alla fall. Det gör jag alltså inte. Jag vet mycket väl att journalister inte har svans. Men ja, trots den här dementin så tror jag att det kan finnas risk för att det här missuppfattas i alla fall. Och då blir det ju som sagt problem när det här kommer ut. Så innan jag avslutar här nu och bjuder upp Sanna på scenen så vill jag i förhand be om ursäkt till samtliga halvapor som har tagit illa upp. Tack. Tackar.